jag smällde slem i halsen. Jag ska börja då. Ja, vi väntar. Spänt. Ja, oh, spänningen är olidlig. Kör igång då. Ska jag börja? Ja. Ja men tjena ihop, Saitan on One, Gin Gamer. Så, tjena ihop, Snifflit 4 tillbaka och idag så... Nej, ska jag bara. Vi tjena den våffelknivna! Ah, men hallå då! Det här ser ut. Ja, och här har vi fyra glada grabbar, inklusive mig, som bjuder er på lite laggigt Call of Duty Ghost gameplay. Det är så jävla bra det här. Ja, vi har samlat upp oss idag likt Teenage Mutant Turtles för att prata lite skit helt enkelt. Tack så mycket, Donatello. Ja, jag vill vara Michelangelo. Precis. Och Sniffer är den här jävla arga killen, han där röde med gafflarna, vet du han? Hitler? Nej, Raphael! Raphael heter han! Raphael! Oh yeah, first blood motherfuckers! Trick shot! Jävlar vad jag laggar fram! Så jävla s... När man håller... Cool. Såhär... Som du sa Hassan i den här videon liksom bara... Ja men det gör ingenting för det är Ghost! Gör ingenting för det är konstigt att det är Ghost! Ah... Dodoboffel, jag ska hämnas dig. Jag går ut på Jonas Street här. BAM! Om du vill ha något nytt i kodserien, vi sätter in lagg! The new future ja. Of Call of Duty Ghosts. Laggy oh. Gameplay 2000% of the game experience. And a dog. And a dog that can fly in the air. Sluta nu, hela dess budget gick liksom till Eminem så. Ja, eller Survivor of the Eminem och med trailer, man wow, så bara oh. Sån var jag bara, oh my god, Ghost kommer vara så jävla awesome för Eminem. Ja, det trodde jag med. Eminem var med liksom, man bara wow. Jag har doggy. Bara Survivor of the fetest. Ja. Han kampar uppe. Ey, grabbar, jag killstreak på 5. Det är ju helt... Va? Ja, herregud. Det här är ju, det här borde ju gott, det är ju nästan ett YouTube gameplay så att säga. På riktigt. Ja. Det var Ghost standard så ja. Vilka vapen kör du med? Elsa, jag kör LMG, jag testar alla vapen. Vet du, det var spö över mig. Hej. Men jävla bulldog eller vad fan är det, den här tjockan som... Jag kör den här populära assulten, jag vet inte vad han heter. Jaha, vet du, Honey Badger. Ja. Nej, inte en, utan den andra. För Honey Badger är helt seriös. Det är AK här, det är AK, heter inte det. Jaha, AK-17 eller typ AK-15. AK-12. OZ-kom! OZ-kom! GZ. Alltså det är... Ja, GZ alltså. Nej, jag har en Honey Badger. Med inbyggd silencer såklart. Och ja, det är en fin blå färg. Precis, den kör ingen annan. Honey Badger är såhär... Ja, det är bara fast att du kan ha den. Ja, det blir 60 gram för att kunna ha den färgen. Ingenting slår ju hur stort det här spelet är och vad alltså, det jävla gick. Han bara, alltså det är 62 gig. Eller det är typ, ja jag vet inte, det är hur stort i alla fall. 500 gig, vi la in 127 jag hörde ett rykte om att de gjorde spelet så stort för att när jag kollade ut i Ghost 2 eller nästa kod i scenen skulle släppas så skulle filerna redan finnas här i. Om man köpte typ. Så jävla bra trollpost på Reddit typ. Oh, faktiskt. Ja men alltså nej, vi gör två spel och så lägger vi det ena i Ghost. Så pallar vi inte göra det nästa år. Jobba i kapp. Det är att du köper typ en kod och skriver du in det på ett Ghost. Så bara fem spelet typ. Fan vad jag kommer gråta om nästa kod är Code Ghost. Åh, vilken jävla kampare! Sitter du och hör det här och bara Call of Duty Ghost utan S. Ja typ, åh ja, alltså då S man bara Call of Duty Ghost. Ja bara. Alltså det är flera spöken. Ja, Call of Duty Ghost. Ja, alltså den där som är spöken är typ servrarna på det här spelet. Det är helt jävla tomt. Det är ett jävla spöken. Ett tag är de där och ett tag försvinner de. Bara Call of Duty Ghost. The servers are empty. First DLC pack. Ja, två vapen. Bara teleportera. Nej, men typ en ny DLC Ghostbusters kom in liksom och... Det har varit episkt för fan. Det var det. Se Ghostbusters vapen. Suga liksom. Ja. Sen kan man spotta ut dem och då blir de som zombies istället för det mycket episkt. Jag tror fast med, du vet, det finns zombies ju. Ja. Har de ghosts istället och flyger runt så här. Va? Zombies och Call of Duty, det är någonting helt nytt.
Va? Det är med lagg. Det är med lagg, ja. Sluta nu, man kan faktiskt glida på knäna. Det är lagg. Nej, går ju rätt. Oj, spring. Kan skjuta han genom. Alltså, det här är destructible environment, grabbar. Ej, Saitos, titta här. Nej, sluta nu. Du är så aggressiv. Ja, så. Kolla ut, det här är destructible environment. Vad säger? Nej, alltså, helt... Fan, vad coolt! Wow! Shit! Battlefield svängde i väggen! Oh, dynamic maps, alltså! Wow, dynamic maps! Med sniffer Cytros våffelknugen! Det tycker jag är det största skämtet. De liksom bara, men... De liksom bara, vi har utvecklat våra fiskar väldigt mycket, så det är... Ja, bara, the fish are actually moving when you come close to them. Yep. Så jävla bra, bara, Call of the Ghost is a new engine, powered by fish. Lätt alltså. Fishes on next gen are so much more colorful. Oh my god. Och du kan kolla på TV med din Xbox. Ja, Så mycket dynamiskt man kommer är typ att en lykta ramlar på en bil. Alltså jag skulle inte förvåna mig typ nästa patch. Jag skulle seriöst inte förvåna mig om nästa patch till Call of Duty Ghost var typ att man kan typ lägga upp en Twitter på sin score typ. Det finns såhär direkt Twitter-knapp. Man bara tittar på mina stats! You patch of Call of Duty Ghost! Det finns såhär knapp, trycker du F efter varje match typ så kommer det automatiskt upp på Twitter. Din score. Alltså jag undrar bara... But groundbreaking social media and gameplay! Together in one! Han liksom bara, okej, I care much, lol. Det finns ju så jag spel du kan uppdatera på dina sociala medier så här med ett knapptryck, typ. Jo, alltså det är ju nice, men vem fan har några kompisar som liksom bara, åh, fy fan vad bra stat! Så här haffa brudar på Instagram, bara lägger upp sin kontrollstats. Nästa, sånt tjejer kommer tända på framtiden alltså. Nej. Vem står det hängpunk på nummer 4 med sig 3? Next Gens biografier kommer vara att man skriver sina stats på framsidan och sen är det så. Har du sett han som ligger 3 i vårt lag förresten? Hängpung. Fan, han ligger för mig. Jag ligger för mig med. Det står hängpung i mitt hörn nu för att han ligger 3. Och jag vill vara. Hej! Vi är då. Eller våffel. Jadå! Och så får våffel. Åh, fan kill. Oh my god. Så jävla död. Ja, bra jobbat. Tack för oss. Ja. Hej då. Hej då. Kan du göra det, Saitos? Kan du göra det?